Svensken som blivit världens starkaste man har en roll i historiska dramat Medieval. Mark Alkaine, Ben Foster och Magnus Samuelsson. Den starke svensken, som påbörjade sin skådespelarkarriär i Arnedal-serien, dyker härnäst upp i etiska Medieval. IMDb avslöjar att karaktären heter Lars. Filmen är en tjeckisk produktion, men på engelska, vilket har lockat namn som Michael Caine och Ben Foster. Historien berättar om Jan Ikka, fältaren som blev en legendarisk hjälte under 1300-talet. Medverkar gör också William Moseley, Narnia-filmerna, och Tidslösser, Inglourious Basterds.